Då började jag köpa aktier när jag var barn. Ja. Eller pappa fick ju gå till banken, för är man inte myndig så kan du ju inte det. Nej. Så din pappa är läkaren då? Ja, han fick gå till SE-banken och lägga en köpord när jag då. Så att nu har jag sparat ihop 1900. Då var jag 13-14 kanske. Men då hade jag ju följt börsen ett tag. Så jag började följa den innan. Men sen så tänkte jag, men nu ska jag gå all in här. Hur mår näringslivet i Göteborgsregionen? Hur går det? Vad gör vi bra? Vad kan vi göra bättre? Det tar vi reda på i den här podden som görs av Business Region Göteborg. Jag som leder samtalet heter Emanuel Karlsten och i det här avsnittet ska vi möta en av Göteborgs och världens mest framgångsrika entreprenörer, Erik Selin. Som 24-åring klev Hisingspojken Erik Selin in på ett bankkontor och bad om ett lån på 20 miljoner kronor. Pengarna skulle han använda för att köpa en hyresfastighet i Ängelholm. Drygt 30 år senare har den där första skulden på 20 miljoner förvandlats till en förmögenhet på 3,2 miljarder dollar. Något som placerar honom bland de 1000 rikaste människorna i världen, enligt Forbes. Det är en hisnande affärsresa som innehållit utflykter till banksektorn, life science och en närmast oändlig rad andra sektorer. Men som framförallt präglats av fastighetsaffärer. Inte minst genom det egengrundade bolaget Balder. Det är en resa som gått från den där första fastigheten i Ängelholm vidare till Nordens högsta byggnad, Karlatornet, och nu alltså in till oss i Business Göteborg-podden. Välkommen, Erik Selin. Tack så mycket. I en bransch där värde ofta mäts i pengar är du bland de bästa med en förmögenhet i dina bolag som få andra i världen kan överträffa. Du har också flera gånger sagt att just jakten på bra affärer är en drivkraft för dig. Så om jag får börja att fråga, med ungefär 35 miljarder kronor i värde, känner du dig nöjd? Jag är ju egentligen inte så mycket mer eller mindre nöjd beroende på vad man sätter för siffra där faktiskt. Vad är det som det här är mer en långsiktig process du vet som håller på. Så någon sån siffra egentligen, du känner inte någon jätteskillnad om du går upp ena dagen och den går upp. Alltså det gör man inte. Så att egentligen behöver man ju kapital för att utveckla bolag, annars behöver jag inte det. Vad blir du nöjd av då? Tänk affärslivet. Det är ofta möte med intressanta personer, så att säga, är nog kanske nummer ett då. Och dels att verksamheten går bra såklart, det är man ju skyldig eftersom det är publikt bolag och andra har pengar investerade i Balder. Mm. Så att, och andra aktieägare har ju bara en anledning om en Balder-aktie, det är för avkastning. Så det är ju liksom ett ansvar som är väldigt viktigt. Om du sparar några kronor och sätter dem i Balder så har jag liksom ansvar för att jag måste göra allt jag kan för att jag har ditt förtroende. Mm. Om vi börjar 30 år tillbaka lite drygt då, så finns det ju en startpunkt i nästan alla berättelser om dig. Mm. Och det är ju det här första lånet. Du är uppväxt här i Göteborg. Mm. Dina föräldrar är akademiker, mamma forskare, pappa läkare. Men ingen av dem har ju sysslat med pengar. Nej. Du har heller ingen högre utbildning i ekonomi. Du valde ekonomisk inriktning på gymnasiet. Ja, det gjorde jag. Det var roligt. Ja, men av någon anledning så gick du ändå in på banken och kom ut med ett lån på 20 miljoner kronor för köp av din första fastighet som 24 år gammal. Hur ser du på den där händelsen idag? Ja, och då egentligen borde man backa historien lite längre bak då, för jag blev intresserad av bolag och affärer när jag var barn, du vet. Alltså nästan så långt tillbaka så jag kan komma ihåg. Det var det första huset jag köpte helt själv, men egentligen är startpunkten långt innan. Mm. Men alltså innan vi tänker att det börjar innan 24 då, när du säger ja, att... Ja, då började jag köpa aktier när jag var barn. Ja. Eller pappa fick ju gå till banken, för är man inte myndig så kan du ju inte det. Nej. Så din pappa är läkaren då? Ja, han fick gå till SE-banken och lägga en köpord när jag då. Så att nu har jag sparat ihop 1900, då var jag 13-14 kanske. Men då hade jag ju följt börsen ett tag. Så jag började följa den innan, men sen så tänkte jag, men nu ska jag gå all in här. Men när du var då 24, hade du byggt upp ett kapital då när du gick in på banken? Eller var... Nej, jag tjänar ju pengar som barn, för börsen gick ju så bra på 80-talet. Det kom inte ni ihåg, men det var ju liksom börsuppgångar sen har inte varit i närheten. Det var ju enorma uppgångar, för det var ju så låga värderingar från 60-70-talet. Men det gav dig en grundplåt som du hade med dig in till banken. Det var det jag menar, de här 14-10 åren. Ja, då tjänade jag pengar. Och sen kom ju krisen, nästa kris, 90.
90-91, våran riktiga finanskris och Kuwaitkrisen och allt detta. Så då tappade jag det jag hade. Nej, jag hade egentligen ingenting. Men sen blev ju fastigheterna väldigt billiga, eller för billiga. Ja. Så då gick det att lånefinansiera ibland, för att det var så billigt. Så att det kan låta konstigt nu att ja, hur kan man låna 100% i en fastighet? Men allt måste vara i relation till vad det kostar. Men så du gick till banken och hur la du fram det för att få 20 miljoner som 24-åring utan med alla, utbildning? Jag skulle säga så, alla bankkrediter, alla krediter, det bygger egentligen på förtroende. Så du måste ändå tro på kunden. Banken tänker bara på hur kan man återbetala. De kan aldrig tjäna något annat än räntemarginalen. Så att det gäller egentligen att välja fokusera på risker och tänka efter hur blir det dåligt. Mm. Så banker är alltid rationella i stort sett skulle jag säga. Så om allt stämmer så vill ju de ha bra krediter. Det är ju det de liksom lever på. Mm. Men du, så 24 år som sagt, det här var din första stora affär, fastighetsaffär. Ja. Vad var det som fick dem att lita på dig? Att jag ge tror det att kalkylen var tillräckligt bra egentligen. Ja. Så enkelt är det? Alltså har du tillräckligt bra betalningsflöde och tillgången är säker och alla nyckeltal stämmer. Mm. Det är ju så det fungerar. Ja, och kanske också en portion självförtroende. För att du menar, det är väl det som skiljer sig? Ja, inte kanske självförtroende utan snarare liksom lite naivitet eller dåliga kunskaper. Ja. Så ibland är det bättre att veta mindre. För då vet du inte att vissa saker inte går. Så ibland har du nytta av små kunskaper och oftast är det en nackdel. För det är det här som jag tycker är spännande. Du hade inga egentliga stora affärsnätverk som 24 år. Lite hade jag ju från att jag ändå höll på med aktier och liksom. Du hade i alla fall inga med hjälp av familjen som var akademiker. Liksom. Nej, inte kapital om du tänker. Nej. Nej, och ingen utbildning i att prata om egentligen heller ju. Hur ser du på det där idag, om man ska tänka på andra som lyssnar på det här, hur viktigt är det med utbildning och nätverket? Jag tror att det är extremt individuellt. Så jag tror att du måste titta person till person, man kan inte generalisera. Mm. Många entreprenörer har ingen utbildning, Zuckerberg och vilka det nu är. Alltså de har ju haft en fanatiskt intresse av någonting. Mm. Och då blir du utbildad. Jag har också varit fanatiker sen barnsben. Har du övervägt att utbilda dig? Jag tyckte inte jag hade tid, va? För jag kände att jag har så mycket annat att göra. Så jag kände att jag hinner inte. Nej. Och jag har inte saknat det annat än att kanske den sociala sammanhanget. För jag märkte väldigt många hade ändå väldigt roligt när de läste i Lund och andra ställen. Och träffa ofta vänner som de har haft hela livet och sådär. Mm. Så på det sättet så blev jag ju liksom gammal lite snabbare. Så jag blev vuxen tidigare då för att hoppa över 3-4 år. Den här podden är ju till för Göteborgs näringsliv och att vi pratar med dig som bor och verkar här handlar ju också om att ge inspiration och kanske idéer för andra att våga ta steg och göra bra och smarta affärer. Och då är ju frågan, hur vet man vad som är en bra affär? När man lyssnar på intervjuer som du har gjort tidigare så verkar du förlita dig på två saker inför beslut. Dels det intellektuella, att vara påläst. Du pratade om det här när du var hos banken och med kalkyler och ta informerade beslut. Men sen så är magkänslan där också, pratar du mycket om. Mm. Och att det där växelverkar. Mm. Men frågan är ju då, hur vet man vad en bra magkänsla är och när man ska lyssna på den? Man kan säga erfarenheter, känsla går lite i vartannat. Allt det blandas liksom ihop. Men jag tycker känslor ibland är underskattat. Så man säger det liksom i sammanhang att det skulle inte betyda något. Men om du säger att känslor egentligen bygger på all din erfarenhet och klingar lite bättre, eller hur? Mm. Och det är ju det som din hjärna blixtsnabbt summerar ihop och känner att ja, men vänta nu, alla de här sammanhangen känner jag igen. Mm. Det ger dig en bra eller en dålig känsla. För den kommer ju inte från ingenstans. Liksom. Det gör det ju inte. Nej. Så det är ju all dina intryck. Men jag tror att det är viktigt att man gör något man tycker om för det första. För det är väldigt svårt att vara bra på något man ogillar. Så gör något man gillar, det tror jag är det bästa. För oavsett så är det inte värt att byta bort. Få mer pengar och så gör du något du inte tycker om hela livet. Vad ska du med det till? Och sen om det är något som du har en talang för att förstå. Så jag tror det är viktigt att tänka ut vad är liksom, vad har du någon slags fördel mot snittet? Mm. Och sen är det också så att man får inte sticka under stol med att det är lite tillfälligheter och tur och sånt som spelar in också. Det är ju inte så att man är så genialisk att liksom allt detta händer. Det är också mycket slumpartade händelser som spelar olika investerare i händerna ibland. Men Erik, jag tänker också på oron här för felbesluten. Hur mycket tänker du själv på det där? Liksom rädslan över att saker ska bli fel, att du fattar fel beslut, att förlora? Det tänker jag på hela tiden. Jag tvivlar super mycket på mig själv. Gör du det? Ja. Och det där med, igen då, med magkänslan är ju spännande. Hur, trots att du tänker så mycket på det och så har du magkänslan där emellan då som jag avgör kanske om du vågar satsa på det eller inte? Ibland, inte alltid. Jag menar, ibland är det så.
att du får en känsla. Men ibland är det liksom mycket mer enkelt än så. Att det liksom är, du ser att du tycker det ser bra ut i relation till andra saker. Mm. Så om du investerar i också någon slags relativ värdering hela tiden. Om du har ett kapital att investera så ska du egentligen se vilka alternativ kan du bedöma. Och givet det du kan liksom bedöma så ser du vad gillar du bäst att lägga till just nu. Oavsett om det är fastigheter eller aktier eller bolag eller någonting annat man investerar i. Men tycker du om risken som det är, och som, om du tänker mycket på att förlora allt och så, tycker du om den där risken? Nej, egentligen gillar väl ingen kanske risker i sig. Alltså det finns ju egentligen inget bra med det. Så det är ju en balansgång att om du ska ta någon risk, då får du köpa statsskuldväxlar med kort löptid, 90 dagar eller någonting sånt där. Då får du ju pengarna om 90 dagar, du vet exakt vad du får. Men allt annat blir ju någon slags risk. Statsobligationer är klart, det låg, du vet när du får pengarna. Men allt annat är ju risk, så är ju en balansgång. Det är liksom hur mycket risk tror du att du tar relativt potentiell avkastning? Så jag tror många egentligen vill undvika risk, men om du undviker en hel så blir ju ingenting med något. Mm. Så det är ju den balansgång hela tiden, att tar du för lite risk, ja, då är det egentligen fel. Då ska du inte ha, kanske driva ett börsbolag heller, för att aktieägarna förväntar sig att du gör någonting. Annars kan de ju själva köpa statsskuldväxlar. Mm. Vad händer när det går åt skogen för dig? Alltså vad händer i dig? Hur hanterar du det? Det är ju såklart jobbigt på många sätt. Generellt hanterar det nog ganska bra. Jag tror att det är, alla är olika där. Så en del är ju liksom ännu offensivare i medgång. En del är väldigt dåliga i motgång. Så jag tror jag är hyfsat uthållig även i lite tuffare tider. Så. Mm. När vi pratar om risker så måste vi också prata om lån. Mm. För det är något som ibland framhålls med dig och ditt största bolag, Balder. Att det är högt belånat och att det finns risker eller problem med det. Vad säger du om det? Ja, har man lån finns ju alltid någon slags risk, eller hur? Men jag tror att relativt mycket annat så är ändå fastighetskrediter väldigt bra att ha i en bank. För du har ju en riktig pant. Va? Så vad ska hända? Vi har ungefär 50% belåning. Så det är inte jättehögt i procent. Sen är det stora belopp i absoluta tal. Så här då. Mm. Men det är ju återigen den balansgången. Man kan ju säga att jag har ett fastighetsbolag med noll i lån. Men troligtvis skulle aktieägarna tycka att det inte var den bästa lösningen. Mm. Så du har alltid den här balansgången. Att ja, i bra tider speciellt, då tycker ju väldigt många analytiker och experter och investerare att man borde låna mer, för att då är man försiktig, så får du lite kritik för det. Och sen om det då går på andra hållet, då kommer ju liksom ett nytt gäng med experter fram som tycker då att ja, men det borde man haft mindre. Mm. Så hur du än gör så finns det alltid olika uppfattningar om det. Det är liksom helt ofrånkomligt. Och det är klart att det är ju så många olika som tittar på det och alla tycker olika. Mm. Så jag tror man måste själv landa i någonting att ja, men det här är rimligt därför att, och då gör vi så här. Känner du dig stressad nu, just givet den situation som det är nu? Inte nu känner jag inte det, nej. Jag tycker det ser ändå ganska hyfsat ut, va? Alltså, man ska vara ödmjuk och allt kan hända, och det är räntor och krig och allt vad det är. Mm. Men underliggande är ju ändå ganska okej, va? Alltså, det har ju gått mycket bättre än beräknat om du ser ekonomin i Norden i vårt fall. Vi har ju mycket Sverige, men mycket Finland, Norge, Danmark också. Mm. Så tokigt är det egentligen inte, det är mer perceptionen att det är dåligt eller kan bli dåligt. Mm. Så du säger det ibland, om vi säger Balder var inte börsnoterat och man läste inga tidningar, ingenting. Mm. Då skulle man ju inte egentligen känna att det var dåligt knappt alls. Då skulle man säga, har det rekordvinst liksom? Ja, men det verkar ändå hyfsat. Men bara tack vare att du liksom får alla de intrycken så kan du uppleva att det är dåligt. Mm. Men det är ju samma åt andra hållet, om vi säger 2021 då, när det var som hetast. Då var ju värderingen ett tag på Balder, så att säga, eget kapital eller substansvärdet plus 50 miljarder till. Och då satt jag och funderade på att, amen, okej, fastighetspriserna är kanske inte på topp, men de är ändå hyfsat höga. Och hur ska jag tjäna in liksom 50 miljarder on top of everything, du vet? Tänkte jag, hur ska det egentligen gå till? Så vi får ju alltid de här stora slagen, du vet, att du har en långsiktig kurva, vad borde det värdet vara över tid? Och sen får du bland annat att det blir liksom för dyrt, och då ja, så rycks man med där. Och när det blir dåligt så blir det liksom alldeles för billigt. Så du hamnar ju inte på normalvärdet egentligen. Utan du är för högt, för lågt, för högt. Och så håller du ju på. Så kommer du alltid hålla på. Kan det finnas en strategisk poäng att låna mer för att få ett mer balanserat värde på bolaget? Eller värdering av bolaget? Ja, det beror på vilken belåning du har från starten så att säga. Mm. Men så att du startar ett nytt bolag. Jag startar ju med 100% lån själv. Mm. Men då var det ju väldigt billigt allting, så egentligen var inte det farligt, ska jag påstå då, för att det var väldigt, allt var ju så billigt, så att egentligen på pappret hög belåning, men i praktiken egentligen inte alls någon större risk, jag nog våga säga, va. Och typiskt är att aktieinvesterare ofta vill ha högre belåning, för du får högre, större potential, mer uppsida,
Och kreditinvesterare tycker att såklart då, mindre belåning, för att de har ju ingen del av uppsidan, de har bara del av nedsidan. Mm. Och banker är väl lite sådär mitt emellan, ska jag säga, för att för hög belåning gillar ju inte banken, men sen har du extremt lite lån. Alltså om ingen lånar så har ju banken inga kunder, så att de är nog väldigt mycket som mig, att man ska försöka hitta någon rimlig nivå där. Sedan den första fastighetsaffären har expansionstakten varit närmast explosionsartad. Efter att ha byggt upp ett stabilt eget bestånd av fastigheter under 90-talet grundade Erik Selin bolaget Balder. Från starten 2005 fram tills idag har företaget gått från noll till över 1000 anställda. Med lokalkontor i 14 orter, fastigheter i Sverige, Danmark, Finland och Tyskland och en lång rad pågående projekt både inom nybyggnation, hyresrätter och kommersiella fastigheter, så tillhör Balder landets absolut största bolag i fastighetssektorn. Och med ett drygt 50-tal hotellfastigheter i portföljen är Balder också en av Sveriges största hotellfastighetsägare. Och hela tiden har huvudkontorets plats varit Göteborg. Erik Selin, det här att du har varit Göteborg trogen i alla år, det är inte helt vanligt för bolag av din storlek. Har det alltid varit självklart för dig? Ja. Varför? Därför jag orkar inte flytta. Så enkelt är det. Ja. Men har det funnits lockelser, eller vad har lockelsen varit? Har aldrig slagit det ens? För att det bara... Jag tänkte det för hyfsat länge sedan ändå, så tänkte jag att om jag skulle bara gå in för att tjäna så mycket pengar som möjligt och skulle flytta till Stockholm eller någon annanstans. Så det var uppenbart för mig ganska tidigt att det skulle gå och man skulle kunna tjäna mer pengar. Men då funderar jag på, är det värt det? Och då kom jag fram till att jag skulle inte bli lyckligare av att ha lite mer pengar, men jag skulle troligtvis bli olycklig av att flytta. Så därför så blev det inte så. Och när du är kvar här då, finns det utmaningar som... Alltså vad ser du med att... Ja, det som skulle vara enklare i Stockholm är att där sitter ju alla finansmarknader. Men alla är där, alla banker och fonder och investerare. Liksom, så att där är ju den marknaden såklart. Det skulle ha varit mycket enklare om du var där hela tiden. Så är det ju. Det är ju självklart så. Men i övrigt finns det ju ingen nackdel. Alltså det kan jag inte se. Hur ofta behöver du åka till Stockholm? Innan var jag där nästan en dag i veckan, men det kunde vara två dagar, ingen dag, beroende lite på. Mm. Och sen pandemin, då levde vi ju i stort sett noll nästan. Och sen så är det väl på väg att normaliseras nu, så jag skulle gissa att jag kanske kommer där 2-3 dagar i månaden. Men försöker du också få Stockholm att åka hit liksom? Ja, många erbjuder sig att göra det. Då så har jag möte, så många, jag har ju möte med många i Göteborg som åker hit också såklart. Det är inte bara att, ja men så är det ju. Mm. Och ofta så är ju... Om du tänker banker och annat, de rör sig ju också, så de har ju kunder i Göteborg och hälsar ofta på också. De är väldigt bra på att själva höra av sig att nu är vi i Göteborg och ska vi ta en kaffe eller liksom. Mm. Så de funkar väldigt bra åt båda håll, men om du tänker andra investerare, fonder och de här stora pensionsförvaltare och sånt, de sitter ju i Stockholm, det är ju så. Och de har normalt sett kanske ingen naturlig anledning att åka till Göteborg på samma sätt. Banker och kunder överallt. Vi kan prata lite om det, tänker jag. Men jag tänker att vi ska börja och prata om fastigheter i Göteborg. För det är ju det centrala i ditt arbete. Och Göteborg befinner sig i en extrem expansionsfas nu. Där det är rekordmånga fastigheter planeras och byggs. Inte minst på Nya Älvstranden med Karlatornet. Ja. Men här finns det ju också en del kritik. Jag tycker att det här är lite spännande. Att en del säger att det går för fort. En del säger att det är för fula hus som byggs och så vidare. Jaha. Det känner du inte igen? Nej, jag har inte tänkt på det. Du har hört att folk kommer med kritik lite här och var. Så är det väl alltid, det spelar ingen roll vad det gör. Alla förändringar så är det någon som inte gillar. Ja, Karlatornet pratar sig om, man säger gylfen och gammal termos och alla de där grejerna. Ja, det jag får med Karlatornet är 99,9% bara positivt. Men det kan ju hända att ingen mejlar mig eller ringer mig eller säger till mig om de är neggiga. Det kan ju vara så. Ja. Det är lättare att vara neggig liksom på någon kommentar än fejsa någon med det. Ja, vad tycker du själv om Karlatornet? Jag tycker det är jättebra. Men för det som jag tycker var intressant var att jag hörde en intervju där du sa att du egentligen gillar gamla tjusiga hus med anor. Ja, det gör jag. Och inte så mycket det moderna. Nej, inte om du tar mig privat så är det ju så. Absolut, ja. Jag ser ingen slå ett gammalt hus som är från 1880 eller något. Skulle du hellre vilja vara med och finansiera
hus som ser ut som... Ja, men det går ju inte längre. Du kan inte bygga, så det blir för dyrt, va? Ja. Men tänker du mycket på det estetiska också när du är med och investerar i fastigheter? Jag är inte så bra på det. Men jag gillar gamla hus, tycker jag är vackrare alltid egentligen. Mm. Men sen liksom vad som är vackert och, eller estetiskt och inte, så jag är hyfsat dålig på det, så att säga. Mm. Vi pratade ju tidigare också om den här magkänslan då, och den ganska unika situationen i att du outbildad utan nätverk fick och tog den här chansen som la grunden till där vi står idag. Om vi pratar om Göteborg då, hur ser du på andras möjlighet här i den här staden att göra en liknande resa som du har gjort? Ja, det tror jag går jättebra. Om du tänker att det ska vara just fastighet eller någonting, alltså ja, business generellt, det tror jag går precis lika bra. Vad handlar det om då? Är det bara att du ska ha rätt inställning eller? Ja, uthållighet. Du ska vara fanatiskt intresserad av det du gör, så att du tycker det är roligt att göra det dygnet runt. Tänka på det dygnet runt. Mm. Och sen måste du få rätt tillfälle att börja med det. Men det behöver inte vara just fastighet. Det kommer finnas massa bolag och få entreprenörer som skapar stora bolag framöver. Mm. Som sagt, Business Reading Göteborg som ju gör den här podden vill ju såklart att det ska vara fler som gör liknande resor som du gör. Och alla vi som bor i den här staden vill ju att folk ska lyckas, att de inte ska behöva flytta till Stockholm till exempel. Mm. På så sätt så är ju du en ganska unik position. Du har lyckats, du har också känt och kunnat stanna kvar i den här staden. Absolut. Ja. Känner du att fler borde göra det? Eller ja, jag tror att om du är i annan verksamhet som inte är så kopplat just till finans, så tror jag inte det. Då är det absolut lika bra här. Jag menar, tänk om du är inom fordon eller du vet, all teknik som kommer i anslutning till det. För det är ju liksom en blandning nu när det blir mycket mer mjukvara i bilar och du har hälsosektorn. Jag menar, där så är det mycket enklare att vara här egentligen. Mm. Du har ju varit bra på att ta hjälp, göra samarbeten. Du har klivit in i Särnäke och räddat Karlatornet i läget där det låg i kris. Berätta om det. Nej, men jag har alltid fått hjälp av väldigt många. Alltid varit så. Så jag har alltid fått hjälp med allt möjligt så länge jag kan komma ihåg. Så att jag har ju väldigt mycket olika delägda bolag. För jag tycker det är väldigt trevligt och jag kan lära mig av det. Och man vidgar sina liksom, kontaktnät och affärsmöjligheter. Så jag har alltid tyckt om det. Så vi har ju väldigt mycket samarbete med allt ifrån AP-fonden till entreprenörer till andra institutionella investerare. Det har gett mig väldigt mycket och så har varit bra för businessen också. Men hur vet du vem du ska lyssna på? Nej, det vet man inte. Men jag lyssnar på många olika. Jag menar, vem du än träffar, när jag går ut på gatan härifrån, så alla jag möter kan något bättre än mig, eller hur? Mm. Om jag skulle prata med dem så är det ju så. Så jag har alltid liksom hittat lite guldkorn från alla möjliga olika. Så jag gillar framförallt att prata med dem som var äldre än mig när jag var ung. För det var så roligt att lyssna. Hur gjorde du med det? Och vad hände där? Och hur hanterar du när personal gör detta? Eller hur gjorde bankerna i den krisen? Och sådär. Så jag har väldigt många som jag kan lyssna in. När du gick in i Karlatornet, vi kanske bara ska nämna det. För det är ju en stor sak ändå. Det är ju det som har skapat den här. Ja. Är det en av de mest minnesvärda sakerna som du har gjort? Det blir det ju i sig. Jo, det är klart det blir. Mm. Eftersom den är extrem som byggnad. Mm. Varför valde du att göra det i det här krisartade läget? Vad var det du såg som kanske ingen annan såg eller kunde? Det var att en av de absolut farligaste momenten är ju grundläggning. För du vet aldrig riktigt vad finns ner igenom där. Och Göteborg med lera är ju liksom att bygga en skyskrapa. Det ska man ju egentligen inte göra ens. Nej. Men där har de ju kommit upp över marken. Du vet, det var någon våning upp när, och så stannade det. Mm. Så då tänkte jag, men okej, den kanske enskilt farligaste saken, den har faktiskt passerat. Sen fanns det ju ändå ett bra köpintresse, det kunde man ju se. Och även om det var lite skriverier, någon vill hoppa av och sådär, så såg man, men det verkar ju ändå gå att sälja det. Men det var inte helt lätt att veta vad man skulle göra. Så att det tog nog ett halvår ungefär, eller 5 månader kanske, från första samtalet tills vi visste hur det skulle bli. Så först tittade jag bara på Karlatornet och sen kände jag, man kanske borde titta på hela Karlastaden. För då kände jag, tänk om man går in i bara den, då kan man ju starta ett konkurrerande bygge plötsligt. Och hur blir det då? Så sa jag till Ola att vi får nog ta hela Karlastaden, det blir nog svårt att bryta ut den fastighet. Mm. Men då började jag titta på hela Karlastaden och då kände jag att men det här blir för svårt för mig. Jag kommer inte greppa det, va? Det är för komplicerat. Det är oerhört stort där. Så då kände jag att det här blir för svårt. Det klarar jag inte av helt enkelt. Va? Så då backade jag tillbaka och sa att det här blir för svårt för mig. Det här grejer jag inte. Mm. Ja, och sen att bedöma byggrisk i Karlatornet, om du tänker som ett vanligt bygge. Det kände jag, den är också, det är ju inte alltid lätt i standardhus. Jag menar, här, hur ska jag? Jag kan ju ingenting. Mm. Så hur ska jag bedöma hur det kommer gå? Så då landade det till sist att jag tänkte ut, men vad kan jag göra i slutändan då?
Och så tänkte jag ut ett förslag. Och så kom Ola till mig, då hade vi ändå liksom pratat om det fram och tillbaka i olika omgångar. Och banken var också med Nordea i diskussionen såklart, för det byggde ju på att de gillade det, annars hade det ändå inte blivit något. Och så gav jag honom ett förslag och sa att det här är det jag kan göra. Mm. Och tycker du det är bra så är det fint, och tycker du inte är bra så är det helt fint. Take it or leave it. Ja, men jag kände det här är jag klara, jag kan förklara det. Men jag kunde också samtidigt förstå att han kanske tyckte att men ska Erik tjäna så mycket pengar? Om han hade sagt det, jag känt att men det kan man också tycka, och då är det helt okej. Mm. Så det var liksom, jag kände att det här är rimligt om jag tänker på mina aktieägare. Och då sa Ola, nej, men jag fattar att du måste göra en bra affär, varför ska du annars göra den? Du kan göra något annat lika väl i så fall ju. Mm. Och det var ju liksom så här dealen med själva Karlatornet. Och sen när vi väl hade gjort den, så då var det lite lättare att se att men okej, här finns massa andra kvarter. Mm. Och då kan man säga att men hur blir nästa kvarter om vi har det ihop? Så på Karlatornet kan man säga att jag har ju ingen, det är väl inte bättre eller sämre affär beroende på hur det går. Mm. Utan det är liksom fastlåsta parametrar vad vi tjänar. Men resten kunde man ju se då att men det är kanske intressant att kolla på ett till kvarter. Så har vi blivit delägare några kvarter till då. Ola var ju med här i podden också och berättade också om den här... Så han ungefär samma sak? Ja, du får lyssna och jämföra. Ja. Men han har ju också köpt ena hörnet där och Karlatornet längst. Ja, just det. Ja. Ja. Har du grannlägenheten här? Nej. Det är inget som lockar dig? Nej, jag blev sugen när jag åker dit. Jag har varit där för många gånger, så tittar man, det här är helt fantastiskt och sådär. Men sen tänker jag nästa andestund, men jag orkar inte flytta liksom. Och så bor jag bra och tänkte jag, man kan inte ha en lägenhet till och inte åka dit och sådär. Så att det är alltid samma grej. Jag tänkte att vi ska prata lite om fokus också, för det är inte bara fastigheter som upptar din tid. Du har enormt mycket olika äganden. Mm. En ganska spretig portfölj, skulle man kunna säga. Det senaste jag såg var att du hade äganden i 45 olika bolag. Och då inom allt från banksektor till modebransch och till och med bryggerier och vinbolag. Varför har du så otroligt spretigt och brett? I grund och botten är det ganska enkla bolag jag har. Och så tycker jag att jag kan förstå vissa branscher någorlunda hyfsat. Mm. Modebransch, bryggerier. Nej, men antingen, jag har egentligen två principer. Favoritgrejen är, och som är 99%, är att jag måste tro att jag förstår det då. Va? Mm. Och då förstår man ungefär hur det hänger ihop, så att säga, hur det är resultatbalansräkningen och vad borde hända över tid med vissa antaganden. Så det är nästan alltid så jag gör, men ibland kan jag göra undantag från det och säga att nu tycker jag Rasmus är så otroligt bra så att han har något på gång här och jag kommer inte förstå det, jag kan inte berömma det, men jag chansar på att han är så duktig att han lyckas. Mm. Och det har jag gjort några gånger då. Mm. Och då är det undantag från hur jag egentligen gör, och då kan en udda grej vara i den kategorin. Mm. Så det är min hobby att läsa på olika bolag. Jag tycker det är jätteroligt, va? Och det har hållit mig till vissa sektorer egentligen. Just det. Det här läser du in dig på olika sätt. Och när andra sitter och löser sig på sommaren. Delårsrapporter och årsredovisningar, ja. Så sitter du och läser årsrapporter. Ja, det är väldigt kul. Är det avslappnande för dig också? Ja, det är avkoppling, ja. Det är otroligt. Ja, det är väldigt bra avkoppling. Känner du också då att jobbet blir en slags fritid för dig? Ja, det går ihop, absolut. Ja. När du slappnar av, finns det någonting annat du gör för att slappna av? Jag är väldigt bra på att inte göra något. Jag är superbra på att ha en hel lördag, ligga i soffan eller sitta och tänka eller fundera eller gå i skogen. Eller, jag är väldigt bra på att inte göra något. Jag är jättebra på det. Ja, det låter underbart. Ja. Hur gör du? Jag sa att det innebär en hel del delegerande också, att du litar på medarbetare och sådär. Hur väljer man vilka man litar på? Det går väl på nitar och minor? Ja, det har jag gjort. Det kommer jag fortsätta göra. Alltså, alla kommer göra det. Du kan aldrig veta exakt, eller hur? Nej. Det går inte. Och det kan till och med vara så att du hade rätt från början och sen går tiden och den personen som var rätt förändras. Alltså det är också så. Mm. Eller förutsättningarna förändras runt omkring den personen så att han eller hon inte förändrad, men allt annat har förändrats och blivit ändrat beteende. Mm. Jag går väldigt mycket på att jag ska tycka om personerna. Mm. För det är samma sak där, om man ska talas vid regelbundet eller träffas, så är det väldigt svårt om man inte gillar varandra ändå. Det blir ju liksom, det kan gå, men jag är lite känslig för det, så jag måste nog gilla dig ändå på något sätt, känna att vi gillar varandra. Mm. Det är mycket lättare att klara av alla jobbiga grejer då. Mm. Men sen är jag lite så här också, att jag tror att om jag litar på dig, då gör jag det liksom punkt slut egentligen. Då vill jag inte behöva egentligen dubbelkolla eller trippelkolla eller ifrågasätta dig hela tiden, utan litar jag på dig så egentligen skulle du kunna säga att men vad bra Erik, vi hörs om ett halvår. Mm. Ja, fine. Du talar också mycket om långsiktighet, du har gärna ett långt ägande. Det passar mig bättre. Ja.
Har du kvar den här fastigheten som du köpte? Som den har jag kvar också. Det har du? Ja. Okay. Men det passar min personlighet bättre än min mentalitet eller temperament. Så det är inte någon värdering i det. Alltså, du kan lika gärna vara kortsiktig. Det har jag inget emot. Men du måste ju tänka om du ska driva något. Mm. Vad passar mig? Och vad gillar du apropå att inte slösa bort livet på något du inte tycker om då? Mm. Så för mig är det mycket roligare att gå in i saker utan att tänka att man ska gå ur dem. Så jag tänker att så köper vi något så ska vi i grund och botten kunna behålla det utan någon särskild tidsgräns. Mm. Erik Selin, vi ska avrunda men också bara prata lite kort om din framtid. Du fyllde i somras 56, vilket ju inte är någon ålder. Och du har affärs... På vad man jämför med. Ja, men... Jämfört med många andra i alla fall som har uppnått den nivå som du har gjort. Du har ju verkligen affärsmässigt uppnått det mesta. Hur ser du på framtiden? Nej, jag hoppas jag gör samma sak i grund och botten i 56 år till. Ja, det hade ju varit fantastiskt. Va? Jag undrar om jag grejer så länge, men det hade ju varit underbart om det gick att göra det. Nej, jag känner ingen större strävan efter att liksom ändra så mycket faktiskt. Det gör jag inte. Sen får jag försöka ändå utvecklas och bli bättre och så är det viktigt. Mm. Och någon gång kanske förstå att ja, men nu borde någon annan göra det. För det är också farligt om du skulle vara kvar liksom och inte vara tillräckligt bra. Det är ju inte bra. Mm. Hur skulle du vilja bli ihågkommen? Nu har du varit med och byggt det här Karlatornet till exempel. Hur vill du att Göteborg ska minnas dig? Det tror jag funderar mer på som ung. Att man tyckte, ska man göra något? Nu har jag nog släppt det. Att det spelar nog ingen större roll. Nej, men egentligen spelar ingen roll i framtiden om någon kommer ihåg mig eller inte. Om jag ändå är borta, det spelar ju faktiskt ingen roll. Det är ingen som lever med dig i dina beslut? Nej, det gör det ju inte. Men det var mer det i unga år. Då tänkte man kanske mer så att bygga ett monument över dig eller göra något. Eller ska man göra påverkan på något sätt? Nu har jag nog släppt det att det spelar ingen roll i alla fall. Mm. För det kommer aldrig bli något särskilt viktigt för gemene man ändå i framtiden. Och allt annat händer. Det är ganska fint att bli bortglömd. Det lät som ett sorgligt slut, men på ett sätt är det inte så sorgligt. Jag har landat att det är mycket enklare, eller hur? Ja, alltså jag är med dig. För jag kan inte riktigt se vad är det man... Det är en konstig självbild också att tro att jag är så fantastisk att jag kommer ihåg mig när jag har dött. Liksom det, så är det ju inte. Nej. De flesta har ju fullt fokus på sig själva och överleva och greja med saker, eller hur? Ja. Men det är väl annars typiskt manlig grej att göra någon slags monument. Det har alltid varit i alla år egentligen. Och det kanske är i så fall någon annans uppgift att bygga det monumentet om de nu skulle önska det. Jag tror inte det ändå. Själv byggde du Karlatornet så att det är ett slags monument. Jo, det är det ju. Jo, det är det i och för sig. Ja. Men det kan man också tänka, kommer någon ihåg det eller inte? Men du vet, även om alla skulle veta det om 100 år, kommer ändå tycka det är ganska ointressant. Det är ett namn som ingen kan relatera till egentligen. Ja, Selintornet. Ja, men det är inte liksom jätte... Jag tror det är bättre att fokusera på annat. Erik Selin, det kommer du säkert göra. Fokusera på annat och det kommer säkert fortsätta gå bra. Tack så hemskt mycket för att vara med i Business Göteborg. Tack så mycket. Kul att vara med. Och du som lyssnar, glöm inte att lyssna på våra andra avsnitt. Inte minst våra porträttintervjuer med bland annat Ola Särnicke eller Petter Stordalen. Jag heter Emanuel Karlsten och vi hörs snart igen.